Louise Hofsten var här och spelade tidigare det här programmet. Och det handlar om skillingtryck med berättelser från samhällets skuggsida från förr, men med ny musik. Och så här lät det då. Jag har haft varken far eller moder, därför lämnade ut gatan jag fart. Ja, därför kom med ut i gängen, på gator och torg sa vi for. Jag blev kastad i fängelse barken, där jag grät många tusen tår. Louise Hofsten, nu sitter du här och säger bara jag hatar att se mig. Har du inte vant dig vid det här laget? Nej, jag har inte det. Jag tror inte man kan vänja sig. Jag tror inte det. Har du vant dig? Nej, jag tittar aldrig på mig själv. Nej. Det är tjatigt. Jag behåller hellre bilden av att jag är mycket bättre än vad jag är egentligen. Precis, exakt. Jag går på den linjen också. Moderna skilling, det är vad man kallar det för. Du har tagit gamla berättelser, skillingtryck, och så har du gjort egen musik. Varför letar du fram de här? Det är ganska eländiga historier från, som du säger, samhällets skuggsida. Det är väl för att jag är en sån bluesnörd, förmodligen, att det bottnar i det. Men från början så uppkom det här. Det här var inte planerat från början. Det var att jag och en kollega var på besök på Svenskt visarkiv. Och det är ungefär som går på skattjakt, tycker jag, när man kommer dit. Jag tycker det är väldigt spännande. Det är väldigt kunniga människor som jobbar där. Och den dagen som vi var där var det just människor som höll på att forska i blindvisor. Blindvisor, vad är det? Ja, blindvisor, det är också människor som är blinda som har skrivit om sin berättelse. Det är en egen genre? Ja, det är en egen genre. Men det går och från vilket samma år är det här? Ungefär? Det här är i början av sekelskiftet. Ja. Ja, allting kom från i början. Det är någon som är skriven på 1800-talet också. Ja. Och sen det vi fick höra var ju en fångesklagan. Är det också en egen genre att berätta från insidan av murarna? Ja, det är ju en kåkvisa, som man säger. Kåkvisor. Människor som har skrivit sina berättelser därifrån. Och här var en historia ifrån Långholmen. Ja, vad är det för sorts liv då som du har fått möta i de här texterna? Det är ju väldigt mörkt, men det finns också ändå, jag kan ändå känna en hopp i det här, också få sjunga och berätta om andras elände. Jag tycker att det kan finnas en styrka i det också. Varför då? Är det för glättigt idag, tycker du, att liksom? Det kan vara lite, jag menar, det är ungefär som det är själva målet, mottot i livet. Man vill att det ska vara glamour och glättigt. Men ibland så kanske man måste titta på mörkret för att uppleva ljuset, för att finna ljuset. Åh, vad filosofiskt det lät också. Ja, fast det var väldigt klokt och sant, är det inte ja, så också? Ja, det är så. Visst, ja. Absolut. Men känner du att ditt liv blir, när du har hållit på med det här, att du ändå går hem och tänker, ja, för du har inte haft det plättlätt rakt igenom med lite med sjukdomar och anhöriga som har... Nej, men det är ju ingen människa som liksom glider genom livet på en räkmacka. Liksom. Alla möts ju av svårigheter och sorger, får möta sorger. Men jag kan känna att... Jag känner idag att jag är väldigt tacksam. Därför att jag lever på 2000-talet. Jag lever i ett land där vi har bra sjukvård. Man får hjälp om det är någonting som man har problem med eller fått problem med i livet. Jag känner mig bara tacksam. Mm. Tack. Det är inte riktigt den bilden. Vi hade ju Marcus Oskarsson här som talade om de politiska debatter bara som vi haft den senaste veckan, där man ofta framställer att Sverige är ett land i stor kris och katastrof. Ja, det är klart att det finns kriser. Det är liksom mörkt på många plan. Men att jag känner att jag vill se det ljust, det är också skillnad. Jag vill ändå se det på den positiva sidan. Mm. Jag kan inte gräva ner mig i mörker. Jag vill se att det här... Nej, jag lever i ett bra land. Jag har ett bra liv. Jag mår bra idag. Mm. De här texterna då? Vad är det för fler historier som du har stött på? Ja, först och främst när jag satt här på Svenskt visarkiv och tittade på de här texterna, då jag som musiker, jag ville titta på det som kändes mest sångbart. Jag menar, det var otroligt mycket text
väldigt mycket text. Men jag har inte ändrat texterna alls. Jag har tagit bort, rensat kanske bland verser. Mm. Och sen så är jag ju gammal bluesnörd. Det är klart att det blir åt det blå hållet mer än att det blir orange, om man säger. Är det här svensk blues på något sätt då? Ja, det kan man väl, det kan man kalla det för. Jo. Om man nu måste sätta en etikett. Om man ska sätta en etikett. Jo, men jag kan nog... Ja, det är mer blues än slager, om man säger. Ja, du ska inte vara med i Melodifestivalen. Eller ska du det? Nej, jag har inga planer idag. Inga planer idag? Inga, men vad vet jag? Men du, inga dörrar är stängda? Inga, aldrig några stängda dörrar. Det gick ju jättebra för dig sist när du var med. Ja, det var jätteroligt. Jag är glad för erfarenheten, som jag säger. Ja, det är bra. Ja. Men nu är det liksom, för många av mina, du frågade också om blindvisar. Jag tycker också att många av mina blueshjältar, många av dem är också, har varit blinda i sitt musicerande. Just ja. Och jag menar, till Ray Charles, titta på, ja, det finns flera. Mm. Som är blinda. Nej, nu kommer jag på. Ja, det är flera bluesartister. Vad intressant. Ja, och det är också intressant det där med när du inte har, när du har en, som jag kallar en modernt sätt, funktionsnedsättning också. Det är någonting som inte fungerar. Det är, jag menar, vi alla, vi tar ju hälsan kanske för givet liksom, men sen när det inte är så. Men det är också väldigt olika om du blir född blind eller om du har en yrkesskada eller någonting som har gjort dig blind. Nej, och de här visorna, de manar till eftertanke, precis som du sa. Röster i mörkret. Tack snälla Louise Hofsten för att du kom hit. Tack snälla. Ja, tack så jättemycket. Tack.